Och hej alla och hjärtligt välkomna till 568. Och jag ska se till att jag kommer med här i min helhet. Frågan är hur vi ska rikta det hela, där är tallarna då. Ja. Det här ser ju ut som man borde kunna komma med här. Ja, det blåa ljuset har vänts om lite grann och fått ett tydligt rödare inslag här nu framåt eftermiddagen. Klockan är stort sett 5 någonstans här då. Och det börjar småskymma redan. Vi går mot mörkare tider. Och jag tänkte fortsätta lite grann på det inslagna spåret. Jag ska bara hitta en stabil punkt att stå på i den här mossan. Och det är det här med rörelse. Och jag bara menar att allt vad minne är olika rörelser, saker vi gör och uppmuntrar oss till att släppa den här data liknelsen som är så väl etablerad idag i allt tänkande. Jag tog mig friheten under eftermiddagen här och kolla runt lite grann vad det står om minne, minneskapacitet, hur man får bättre minne. Vi har en svensk som har varit minnesmästare ett antal gånger som heter Mattias Ribbing. Men alla beskrivningar utgår från datamodellen utan undantag. Jag hittar ingen som inte gör det. Och det här är naturligtvis en effekt utav det mediala samhället. Påverkan blir simultan och väldigt, väldigt stark. Och folk talar som om minnet vore en lagringskapacitet. Och att saker från verkligheten, från det förflutna, stoppas in i huvudet på olika sätt som en blandning mellan bilder, situation och jag vet faktiskt inte riktigt vad. Det är väldigt otydligt på det planet då. Vilket i sig är intressant. Men det hjälper väldigt mycket att förstå att det ligger en modell i botten. Den här modellen är totalt lik datamodellen. Den skiljer sig inte på någon punkt överhuvudtaget. Och det var heller inte så man resonerade kring minnet innan den här datamodellen hade, så att säga, etablerats. Det var friare då. Och speciellt olyckligt är det naturligtvis att där man hade nytta av datamodellen, kognitionsvetenskapen, har man idag övergett den. Den lever enbart kvar i folkmun, men där gör den desto mer skada. Och där har den heller aldrig gjort någon nytta då. Folk forskar inte kring minnet. Utan det har enbart lett till förvirring. Och jag tror att där förstår man kanske att den moderna tillvaron med informationsflöde är tagande och ett givande. Och det finns förluster i vår kunskapsutveckling när det slår fel, så att säga. Men om vi nu släpper datamodellen, vad får det för effekter på, ja, vad skulle hända om man överförde det på en filosofs synvinkel på världen och istället såg det som det faktiskt är, som rörelse, någonting vi utför. Vad blir det för förändring? Ja, alltså det där kanske är en intressant typ av tankeexperiment. Hur skulle det gå med Descartes? Om vi tänker oss att minne är en rörelse snarare än som faktiskt redan Descartes tänkte, någon form av algoritm, kanske inte riktigt datamodell, men en någon slags föregångare då. Och det här var naturligtvis någonting han vid den tiden var väldigt ensam om. Men jag tror att kanske den analytiska filosofin är det bästa exemplet. Och
minne som rörelse gör också att världen blir en rörelse. Tänk på basketspelarna. Och vi säger att vi avgränsar och kallar basketplanen från verklighet. Så är det första vi kan iaktta att vår uppfattning om basketplanen inte är den verkliga. Det kan enbart basketspelarna själva ha. Enbart genom att vara i spelet så kan man förstå vad som där är. Och jag tror att det här ger en indikation av också vår vanliga verklighet. Bara genom att vara i denna världen så kan vi förstå den. Det är här rörelsen kommer in då. Och den här rörelsen behöver naturligtvis inte vara synlig. Och oftast är den inte det. Men det är ändå en rörelse då. Det innebär att alla de här fasta objekten är inte på detta sätt som analytiska filosofin säger. Utanför oss själva. Utan en del i rörelsen. Ungefär som de här basketspelarna. Och när de säger att världen är oberoende av oss och vad vi gör. Och det är ju en aspekt av tillvaron som är korrekt. Delvis. Så är det samma som att basketspelarna har olika saker de inte kan överkomma. Som är på ett visst sätt. Vissa saker i spelet är. Och vissa saker är inte. Så i den här samröret så finner vi verkligheten. I alla dess egenskaper. Och det här är också enda sättet världen kan vara verklig på och gemensam. Och det här blir då väldigt intressant för att det innebär att den analytiska filosofin med många andra filosofinriktningar inte kan göra världen verklig eller förklara varför den är verklig. För vad spelaren gör, den analytiska filosofen gör, är att han sitter på läktaren. Och nu inte bara i bemärkelsen att han beskådar passivt. Det är en sida. Men dessutom spelar han inte i spelet. Så han kan inte veta någonting om vad är verkligt, vad är ett objekt, vad är stabilitet, permanens och allt det här. Han lever lite grann som Ahamkara jag nämnde tidigare. Ett begränsat synvinkel. På grund av att han inte deltar i någon större utsträckning kan han heller inte känna av tillvaron. Även om han säkerligen hos sig själv kan känna av att han inte känner av den. Han vet om att han inte har kontakt med verkligheten. Men han kan inte veta vad verkligheten är. Han kan inte veta vad permanens. Han kan inte veta hur saker förhåller sig till varandra. Det vi ibland kallar för kausalitet, orsak-verkan. Alla de här funktionerna klarar han inte av. Och därför är det kanske inte så konstigt att den här filosofin ser ut som den gör. Det är en slags instruktionsbok från bas för basket skrivet på läktarplats. Så det är kvaliteten eller perspektivet snarare än vad det den analytiska filosofin skulle vilja säga som är intressant här. Inte så mycket vad är deras budskap, vad är deras syn på världen, utan var de befinner sig. De befinner sig på läktarplats. Och då är det inte så att de skulle kunna ha presenterat en filosofi som stämmer med världen. Vi vet att det kan man aldrig by happenstance, som Barbara beskriver det, slumpmässigt. Man kan inte slumpmässigt träffa rätt i bedömningen om en basketboll går in eller inte. Vid ett enskilt tillfälle, men inte upprepade gånger.
Därför kan bokstavligen de inte slumpmässigt beskriva en korrekt filosofi. Den chansen finns inte. För det här måste ju vara något chockartat för en analytisk filosof, men jag tror också att på något sätt så är han medveten om det. Att vara på läktarplats är en del av hela hans karaktär, framstrålning. Det är som han har redan antagit att världen är en fantombild. Och om den kan man säga vad som helst. Och därmed är han heller inte som en frekvent åskådare av basketspelet intresserad av vad som sker på plan. Han är definitivt ingen sportkommentator som utvecklar vad han gör i förhållande till de som läser hans spalt eller tittar på tv-episoder om basket. Utan han spelar sitt helt egna spel, tror han. Snarare är det så att han misslyckas med det han ska göra då. Intention och handling går inte riktigt ihop. För att göra en filosofi så får man ha avsikten och sen får man faktiskt slutföra det man har för avsikt att göra. Och han gör ingenting. Det är ingen rörelse. Vad blir det då istället? Ja, alltså i bästa fall blir slutresultatet totalt slumpmässigt. Ett virvar av bokstäver. Och det här samröret som de analytiska filosoferna verkar ha mellan varandra, det är tyvärr bara att de är med i samma klubb. Något mer är det inte. Och ur en synvinkel är de genuint tragiska figurer. För de är inte med och spelar och har därmed ingen möjlighet att uttala sig på förhand. Och det här leder till den annorlunda drivkraften som jag antar finns hos analytiska filosofer. Och som McGilchrist pekar ut att vissa utav försokraterna också dras till. Och det är när man tappar kontakten med verkligheten istället för att närma sig den helhet, den rörelse som var från början, så söker man sig åt fel håll, i fel riktning ännu mer. Och det är i slutändan desperationen, inte upptäcka glädjen, inte intentionen som driver den. Utan desperationen får en att yttra mer och mer slumpmässiga, antagna, osammanhängande saker. Men faktum är, sett ut rörelseperspektiv, så slutar analytisk filosofi att betyda någonting alls. Det blir varken ett bu eller ett bä. Det blir som en serie prickar på en duk. Som den konceptuella konstnären kan säga, det här går med den känslan. Men när du kommer dit och tittar så ger den dig ingenting. Ett stycke, möjligtvis för att använda deras egna termer, subjektiverad önsketänkande ifrån ett drömtillstånd. Så följderna blir ju ganska dramatiska. Och det är bara tack vare att den allmänna publiken inte har vänt än. Kognitionsvetarna har gjort det. Så det enda förvirrade stödet, supporterklubben till klubben för analytiska filosofer, förhåller sig lika förvirrade till verkligheten. De tror inte att vetande är en rörelse, ett upptäckande, ett undersökande, utan helt enkelt att man bara kastar ur sig någonting och ser märkvärdig ut. Gärna med en märkvärdig vin som Bertrand Russell och en fluga på sig.
Men de önskar saker och alla de här önskningarna uppfylls i rörelseverkligheten. Stabilitet, fasthet. De som spelar spelet får en verklighet. Precis på samma sätt som spelarna på plan får en verklighet. I engagemanget, i spelet, i rörelsen så blir vissa rörelser riktiga, andra oriktiga. Man skulle kunna kalla det kvaliga också. Som positiva egenskaper. Bra, bättre, bäst. Men kan också säga sant, en sann rörelse. Och det är svårt att ha några invändningar att en skicklig dribbling och en passning och bollen i korgen är vad vi menar med sant. Och här får vi permanensen, stabiliteten som de analytiska filosoferna så förtvivlat söker på helt fel ställe. Och i ett förvirrat tillstånd så blir vänsterhjärnan mer och mer kantig, fyrkantig, brutal, aggressiv. Och man angriper sig själv, för vad är Daniel Dennetts uttalande att han inte har ett medvetande annat än ett angrepp på han själv? Ungefär som en anorektiker säger att den med 45 kilo är tjock. Och intressant nog så har det visat sig att både folk som tenderar och Dennetts vägnar att självbekräfta sig själv och människor med anorexi har en överdriven aktivitet i vänster hjärnhemisfär. De kan inte se hur de ser ut, kan inte se att de är magra. Vad är behållningen då? Jo, behållningen är väl ändå att det analytiska filosofer önskar, det kan uppfyllas. Det finns inom räckvidden. Vi behöver inte dela läger med antirationalister och postmodernister i den moderna bemärkelsen, alltså som att all sanning är relativ. Gå in på spelplanen som en spelare och säga att allt är relativt, förpassa det snart till avbytarbänken eller i värsta fall med ett rött kort. Du spelar inte spelet, du är inte med på noterna. Du får ingen tillfredsställelse, du får ingen näring till själen eller till kroppen. Och du söker förtvivlat tillbaka, men den stig du har gått på är fel. Jag tänker också på våra gemensamma vänner, Henrik, de på Lotsgatan, hur de förvirrar sig. Negligerade insidans betydelse, som att det inte vore viktigt att saker och ting blir korrekta på insidan. Utan att man bara kan sätta sig i Caesar och sen är det klart. Ur en synvinkel ett totalt förakt för den inre verkligheten och därmed också för den yttre. Men ytterst sett en total okunnighet som leder till en desperation och ett ännu större fastnaglande. Ännu ihärdigare ansträngningar att nå utplånandet eller någonting i den stilen. Vad nu de här förvirrade önskemålen kan vara. Och jag skulle vilja säga att de är andra sidan av myntet av den analytiska filosofin. De har köpt budskapet att ingen verklighet finns och försöker gå ett steg längre, att utplåna subjektspolen för att därmed finna räddningen. Och jag tycker modellen med själarna som är förtappade eller vilsna kanske är bättre ord, vilket är kanske samma sak, i den här Poltergeist-filmen är så träffande, så jag undrar inte om manusförfattaren har haft väldigt goda intuitioner om den moderna tillvaron där vi söker tillfredsställelse på helt fel ställe.
Vi söker verklighetens djup, det här fantastiska vi har runt omkring oss, åt ett håll där det inte kan finnas. Och de här själarna försöker hålla kvar sig i en fantomvärld. Och dess desperation gör att de ännu hårdare håller fast sig. Ett klassiskt exempel på The Monkey Trap. Man ger en apa en valnöt i en flaska. Enda sätt att få ut valnöten ur flaskan är att stoppa in handen i flaskan. Men när man greppar valnöten så går inte handen ur flaskan. Och enligt sägen, och det här är naturligtvis inte sant, men lika fullt väldigt passande, så ska då apan svältas till döds. Den fastnar i flaskan, kan inte släppa nöten. Analytiska filosofer, de här människorna som försöker utplåna sig själv, som bara svarar passivt på vad den analytiska filosofin har sagt. Ta deras förvirrade budskap för The Real McCoy, äkta vara, och kämpar för att göra samma sak som de analytiska filosoferna, utplåna sig själva. Och inte heller det lyckas de. Men de fördärvar sina knä, sina lemmar, sina ryggar och hamnar i ett drömtillstånd, en slapphet. Faktum är att subjektdelen är oerhört komplex och det är oerhört viktigt också. Fantastiskt viktigt att där saker blir korrekta på ett alldeles sätt, viktigt sätt. Det finns sanningar där. Spelet ger sanningar, regler. Insidan är lika lite postmodern som utsidan. Faktum är att båda delar är inte relativistiskt postmoderna. Någonting är upp, någonting är ner. Men inte alls på det där sättet som analytiska filosofin har hävdat. Och med analytisk filosofi vill jag poängtera, då menar jag hela skolväsendet och också den här allmän föreställningen som alla har antingen reagerat på analytisk filosofi eller anammat det, vilket egentligen är samma sak. En negation av verklighetsflykt är också verklighetsflykt. Det vägleder den inte till rätt håll. Det är precis likadant som om man går vilse i skogen och så inser man det. Och det här händer ju, jag har ju själv gjort det. När man inser att man gått vilse, blir desperat, kanske hungrig, så går man istället åt andra hållet och man tror att det löser problemet. Det här är det vi gör idag. Vi går vilse. Och det här är naturligtvis budskapet både från Barbara men också Wittgenstein. Att bilden låser oss och vi kan inte släppa den. Och därmed kan vi heller inte finna sanningen. Och vi måste inse att det är två saker som måste göras. Vi måste släppa bilden och vi måste också finna de verkliga riktningarna, sanningarna. Alltså användbara sanningar. Saker som har utprovats i verkligheten. Precis på samma sätt som en god tränare själv har varit med i NBA eller någon liknande basketserie. Och därmed vet när bollen kommer i korgen eller inte. Först då kan han ge råd till laget. Och det är sådana råd man ska lyssna på. Och inte den analytiska filosofin. Eller skolväsendet som är så influerat. Eller den allmänna uppfattningen bland folk. Där analytisk filosofi sitter ännu hårdare än det till och med gör hos filosoferna. Det får mig att tänka på ett vanligt, ett roligt citat från Wittgenstein. Att det finns inga som filosoferar så mycket som vanligt folk. Och om det var sant någon gång på 30-40-talet så är det ännu mer sant idag. Menar jag filosofera på det sättet som gäller idag. Det är analytisk filosofi, punkt slut. Någon annan filosofi finns inte. Allt prat om kontinental filosofi, folkmun,
är en variant av analytisk filosofi som man ger lite kontinental prägel. Påverkan in i Sverige är alldeles för stark för man ska kunna vara en individualistisk kontinentalfilosof. Jag tror den möjligheten bara ges i ursprungsländerna som Tyskland, Frankrike. Där kan man nog vara kontinentalfilosof i själ och hjärta. Men här tror jag det blir omöjligt. Och jag är nu benägen att bättre förstå den person som en gång vägledde mig på banan in till där idag. Och skrev en doktorsavhandling om där idag. Och jag har tidigare alltid tänkt att han så att säga anpassade sig och sin doktorsavhandling att finna essens, ett slags nonsensuttryck i analytisk filosofi, för att kunna avsluta doktorsavhandlingen. Men jag inser det kanske fanns en genuin önskan att vara kontinentalfilosof, men just på grund av att miljön är Sverige. Och här är i vardagsmål, i intellektuellt mål och i alla nivåer, i hela skolväsendet, analytisk filosofi totaldominerande. Och då är alla råd och all kunskap också taget från en, låt säga, oharmonisk rörelse eller icke skicklig rörelse. Någon som inte kan spela basket. Någon som inte vet hur reglerna är. Och när jag säger regler så är det regler i Wittgensteinska bemärkelsen. Saker som enbart kan förstås när man spelar spelet och aldrig någonsin annars. Jag skulle vilja säga att det finns en slags defaitistisk inställning hos vardagsfolk på grund av den analytiska inställningen. Om man tror på subjektstiden så spelar det ingen roll. Det här är typiskt, tror jag, för vänsterhjärnans sätt att se på den inre världen då. Som ett enkelt mekano som man kan ordna. Jag tror alla de här självhjälpsböckerna, väldigt många av dem, vänder sig till förvirrade människor och är skrivna av förvirrade människor. Ger inga goda råd, utan de lever i tron att subjektsidan inte har några regler. Här finns det inget spel, här kan man säga vad som helst. Jag tror det värsta jag hörde överhuvudtaget var så att man kunde besöka psykolog på nätet, en slags automatisk maskin där man kunde skriva in saker och få ett svar ifrån en bot. Jag tror det är fullständigt absurt att det skulle ge något slags resultat och att själva subjektsdelen skulle vara så slumpmässig och meningslös att man liksom inte ens behöver engagera sig. En slags gryta där man kunde slänga i vad som helst, inte bara livsmedel utan saker från garaget, lite grus och lite stenar, och så löser det sig. Den som ger sådana råd vet ingenting om någonting överhuvudtaget, och det är ingen som man ska lyssna på. Jag tror vi översvämmas i världen av mycket dåliga råd av folk som inte spelar. Och vi behöver göra ett tvåstegsmoment. För det första, och det är det som jag tror Barbara vill att folk ska göra, och Wittgenstein, det är att släppa den här bilden. Men sen måste vi också söka kunskapen. Den faktiska kunskapen, inte någonting som vi tillverkar genom att negera den nuvarande analytiska filosofin eller scientism eller woffarna. Utan söka genuint välspelad kunskap. Och vi måste också komma ihåg att det första steget är det allra svåraste. Att släppa bilden. Och jag tror vi har gjort ett väldigt bra jobb under de här 568 föreläsningarna.
att luckra upp det här ordentligt. Och det där kan man i sig hålla på en livstid. Och för att citera Wittgenstein när han fick reda på att hans liv var till ända, han var diagnostiserad med terminal levercancer, så sa han: jag är ändå glad att jag upptäckte, eller snarare jag är väldigt glad att jag upptäckte världens verkliga natur innan, så att säga, jag fick det här beskedet. Så han dog förnöjd. Men vår tanke är att gå ett steg längre och faktiskt finna kunskapen. Finna den verkliga vägledningen, så att säga. Någonting som fungerar, vettiga råd. Och exemplet här är väl så långt det kan gå i förvirringen. När man tror att en bot på nätet skulle kunna hjälpa en med ens psykologiska problem. Automatsvar. Jag trodde först det var skämt när jag hörde det. Men det var helt allvarligt taget. Och det här visar ju att den här vänsterhjärnefilosofin dominerar idag. Det här var ingen filosof, det här var en vanlig människa. Som säger saker som är påfallande dennet liknande. Och jag hävdar att det inte kan vara en slump. Jag skulle vilja lägga som en tes att analytisk filosofi är totaldominerande idag. Och det är också ett beteende som vi härmar. Att det är vissa poser där vi försöker låtsas vara kyliga. Anta vissa attityder i vissa förhållanden. Har ett bra exempel här. Det var någon som sa till mig att man borde följa de empatiska reglerna på jobbet. Sådana saker då. Jag vet inte det. Det ringar lite illa. Skulle inte känslor vara äkta? Jag tror saker och ting blir äkta när vi gör dem. Någonting kan det ligga i det. Men inte på det sättet att allt bara är taskspeleri. Jag tror att vi kan göra oss verkliga igen genom att ha en intention att göra någonting och sen slutföra det här och göra det här repetitivt dag in och dag ut. Jag tror inte någon analytisk påverkan i slutändan kan ligga kvar efter det. Och jag tror att det är ett bra första steg i alla fall. För då gör man sig själv stark, för man måste vara stark. I den här dominansen av den analytiska filosofin, jag kallar det analytisk filosofi idag, men man skulle kunna kalla det för scientism, så måste man stå emot, för det är lätt att falla i deras taskspeleri. Använda deras argument eller plattityder. Och risken är att vips är man där. Så därför måste man stabilisera sig. Och vi har alltid den möjligheten att ta in omvärlden. Och då redan där så gör vi något som analytiska filosofer aldrig gör. De grundar sig inte i kroppen. För dem är det en totalt extern aktivitet. Någonting man gör på gymmet mellan klockan 5 och 7. Och ingen annan gång. Och när man duschar och tar på sig kläderna efter gymmet, då lämnar man kroppen. Man lämnar kroppslig förståelse. Man lämnar basketspelet. Och all den kunskap som kan få där ur. Så på ett sätt så är det ett frivilligt val att lämna spelet. Jag tror inte det är det till 100%. Men ur en synvinkel är det att inte spela med. Och hur tråkigt är det inte det? Att sitta passiv på avbytarbänken och bara se världen passera. Och inte lära sig, få ökad kunskap, få förmågor, få skills som det heter i Alexander-tekniken. Och utvecklas dag för dag. Istället desperat och utan någon förankring i verkligheten. Fortsätta en väg som bara för en längre och längre bort. Och jag kan själv intyga att det är ingen rolig väg. Jag har själv suttit med både Chomsky, logik och kanske det värsta skedet i mitt liv var väl prolog.
den logiska programmeringsformen. Googla gärna upp det. Ett skrämmande försök att påföra vänsterhjärnan på verkligheten med tvång. Och även, tror jag, med statligt stöd. Men det känns skönt när man vänder rätt. Och man känner vart vinden blåser. Nu gäller det bara att sätta segel. Och nyttja de här byarna så att man kan resa åt rätt håll. Kunna orientera sig och få räckvidd på ett uppåt och ett neråt. Och någonstans inom här känner jag också en stund som medlidande. Det är ingen rolig position den befinner sig i. Och många av hans kollegor låsta i det här tankesättet, så är det djupt sett en personlig tragedi utan like. Ett öde kanske till och med värre än Platons grottexempel. Och jag tror att när man passerat den åldern som denna har gjort, så är det svårt att vända om. Allt för mycket är investerat av prestige. Men kanske ännu värre, allt för mycket vana att bara ägna tankarna åt strunt och inte ha en riktadhet. Är så väl etablerade så det kanske inte är realistiskt att tänka sig en vändning. Men det är viktigt att komma ihåg att det alltid går. Och det finns faktiskt exempel där folk bryter. Och Wittgenstein är verkligen ett sådant hedervärt exempel. En person som körde in på fel spår. Och man skulle kunna säga att han eldades av sin enorma energi och sin höga intelligens att driva det här spåret in i absurditeten med Tractatus. Och sedan några decennier senare, under stor mänskligt lidande, frustration, ändra riktning och någonstans finna vägen tillbaka. Och dessutom sträcka ut handen och hjälpa oss som är runt omkring. Och är inte det hedervärt, så vet jag inte vad som är hedervärt. Och jag tror att vi avslutar just den här positiva appellen att det finns en väg. Och att jag tror att vi är ett bra steg på väg att förstå rörelsen i tillvaron. Jag rundar av och jag tackar ifrån Silvik och den här vackra skymmande miljön här. Jag slutar med en panorering. Caesar var underskönt. Tänk att ännu en dag få njuta av detta. Det i sig är en välsignelse.